På Knappekulla i Lerum bor Bengt Johansson, eller Knappen som han kallas. Han har kört lastbil i över 30 år. Och det är inte vilken lastbil som helst. Det är en och samma Scania lastbil. Ja, jo, den har gått bra. Ja. Som sagt, jag fick ju den ny då 86, va? Ja, och sen ja, den har kört. Jag har ju krånglat lite emellan, men inga större grejer utan motor och växellåda och kardan. Det är intakt, lamellbyte och lite bromsband och sånt. Annars så fungerar det, men det är klart, åldern tar ut sitt ändå, gör ju det. Men du, hur många mil har du kört med Scanian här? Ja, 132 000 mil har han gått. Ja, ungefär 4 000 mil om året då, så 33-34 år fyller han i år nu då. Knappen är nu 70 år fyllda men har ingen plan på att sluta. Flera har hört av sig och sagt att de vill köpa hans Scania lastbil när han inte ska köra mer. Men då ska Knappen fortsätta behålla lastbilen, har han tänkt. Och det här med att köra lastbil, ja, det är något som ligger i släkten. Ja, det började ju då farfar då på 30-talet då, så tog la farsan över någon gång på 40 då, så ja, sen började jag då när jag var 18,5-20 år och köra hemma då. Fram till 84, då övertog jag bilen då. Ja. Sen har det rullat på. Det här är inte första gången som Knappen uppmärksammas i media. Det finns nämligen en film, 45 minuter lång, som handlar om Knappen och hans lastbil. Och det är filmaren Göran Hägermark som har gjort den, och den har fått över 250 000 visningar. Ja, jag kan inte. Det är många som har sett den på tre gånger kanske, så att det ökar på lite. Men det är några som har ringt faktiskt uppifrån. Det var en Peter Bergar och en ringde från Geiranger och en från Fjärås, och så det är några som har hört av sig. Så att, jo, det är roligt. Men man kan ju säga att du är filmstjärna här då, men är det som så att du får blodad tand och vill göra fler filmer? Jag vet inte, jag pratade med han Göran, han sa det är farligt, han sa det är sällan någon som, om det ska gå i repris att det blir samma succé. Så han sa, vi låter, han pratade om det lite, om det vore vinter och snö, han skulle ta lite något mer, va? Och Göran, det är ju Göran Häggmark som har gjort filmen om dig. Jajamän. Och det är han som är, det var hans son som sa, pappa, kan du inte göra en riktig film någon gång om han som kör grus? Jo, så gör han då, på den vägen blir det då, va? P.O. Wenander och Jonathan Fältsjö för P4 Göteborg.